till Theodor. Det är jag. Och alla andra aktiva i Spixet. Det är de på scenen. Lycka till med Spixet 2016. Varma hälsningar, Fredrik Reinfeldt. Wow. Tagning. Ja. Yes. Hej, Gudrun Skivan heter jag. Och jag vill bara säga att ni är väldigt välkomna till Spixet. Saga om det politiska läget i militärdiktatur för ungefär 76 år sedan. Ja, okej. Okay. Men du är lite vår barnvakt. Jo. Det var en gång en militärdiktatur som hette Spiken. Och en dag var det knas. Spixet är stulet! Fan! Leanda. Spixet stulit. Jag kommer direkt. Mein frimärkssamling fick vänta. Giftet som spixtjuven använt sig av för att döda min medsoldat framställdes av den örestoftiska sakarbetaren. Kanske denna oskyldiga bygd har blivit ondskans näste. Guten Tag, mitt namn är Leanda, Hans Leanda. Jag står i tjänst hos Folkrepubliken Spiken och skulle gärna vilja ställa några frågor om det går bra. Självklart. Kom in! Ugh.
Kan jag bjuda på någonting? Ett glas mjölk, kanske? Nej, tack. Jag är laktosintolerant, förstår du. Då det här är en sockerbetsfarm så skulle jag vilja ha lite litet smakprov på den finaste sockerdrickan. Delikat. Dina föräldrar måste vara stolta över dig. Snälla, sätt dig ner. Så. Vet du vad jag gör här? Dessvärre inte. Nåväl. Som du kanske vet så har Alice vår spikspirit stulet. Ledtråd ledde mig hit till Örtofta. Sockerbrukarnas bygder. Jaså? Den mystiska förövaren använder sig av ett giftkull på sockerbetor. Vet ni någonting om det här? Tyvärr. Ursäkta ni. Ja, självklart. Det är ditt hus. Ursäkta ni? Din sockerdricka har en väldigt distinkt smak. Nej, på riktigt. Denna smak finns bara hos en speciell sockerbeta. Nämligen samma sockerbeta som vår spikstjuv använder sig av för att tillverka giftet. Du har spikset, inte sant? Visa mig. Det är borta! Känner du tjuven? Ja. Du har stöd i Folkrepublikens spiken. General P2. Och det hela spikstets namn. Va? Vad läser du för något? Det är rapport om potatisproduktionen i Weberöd. Jaha. Tycker du om potatis här? Vem tycker inte om potatis? Jaha. Folk brukar ju säga att jag ser lite ut som en potatis. Tycker du att jag ser ut som en potatis?
General Petfar, jag misslyckades med att återta spexet. Men lyckades arrestera den här schweinen utanför brottsplatsen. General Dippe, jag blev arresterad av den här misstänkte utanför brottsplatsen. Vad? Leander, jag ser att jag har träffat en ny partner. Partner? Om ändå. Partner? Spexet är inte det enda spexet som har blivit spaxat. Dippe har informerat mig om att också kattrevin är borta. Ligger borta som ett hjärta. Partner? Partner? Jag behöver ingen partner. Jag jobbar solo. Leander, fattar du inte allvaret? Jag har varit i möte med honom hela dagen. Vad tror du att du är? Ett remissorgan som kan göra vad du vill. Du är här för att göra vad jag säger åt dig att göra. Inget annat. Ja, ja, ja. Du är ont av mig. Ont? Ja, bra. Hur som helst har vi fått uppgifter om att Polhemspex inte blivit stulet. Jag vill att ni går dit och undersöker. Läcket snart slut. Och Polen vet. Han är ju hungrig. Ja, fader. Jag kommer från spiken. Katte, vi skulle vilja komma in. Ja, vi har förutspått er ankomst. 50% rea på strumpor. Ett par, precis som ni. Kom nu mina strumpor. Ni skulle vilja ställa några frågor. Polen och Mets visdom kommer besvara alla era frågor. Men nu ska jag berätta om Polhems förra ruiner. Där allting började. Det var jag, broder Reinfeldt, broder Lorang och broder Massanin. Och det är därför vi uttrycker polar nummer ett's visdom i form av pexet. Polarnas stoltaste evenemang. Kom nu. Jag tror det är dags. Detta är vår mest heliga kammare. Källan till vår tro, vår glädje och till och med våra kläder. Jag ger er polare nummer ett. Nu lämnar jag er. Här finner ni svaren. En sladd. Polen var ingen el. Den måste leda någonstans. Nej, dumkar. Jag ska undersöka faktmaskinen. Leander? Jag väntar på dig. Alla fack som någonsin skickats, någonsin kommer skickas, passerar genom mig. Men, betyder det detta att... Håll käften! Jag har länge följt dig, och grann dig. Faxen förtäller en saga om spex som du stulna. Jättestulna. Ja, inte av. Superstulna. Men, jag har levt under många namn. Frälsa är... Pola en nummer ett. Hemlig som. Men mitt riktiga namn är Shadowfax. Mm.
Jag har inte lite tid med det här. Ta dem. Ni kommer att behöva dem här. Skumplanen är inte helt avdankad. Så att säga. Leander! Jag träffade polaren nummer ett. Han gav mig den här. Jag vet. Jag hörde allt. Nu går vi. Ångest. Ångest är vår arvedel. Våra strupars sår. Vårt stulna spex i världen. Leander, har ni gjort framsteg? Ja, här till min sida. Vill alla oviktiga spyxledare vara vänliga och lämna rummet? Inte filmgruppen. Ni är alltid viktiga. Gud vad duktiga ni har varit. Peppa, Leander! Ni hade en uppgift. Jag bad er hitta ett spyx. Och ni kommer hit med en fax. General Petro, det är faktiskt en jättefin faxmaskin. Nog. Vårt land sörjer och ni gör oss till åtlöje. Ni får sparken. Du kan inte sparka mig. Vänta bara till min pappa för om det här. Knas. Ni också. Jag måste fortsätta läsa min dikt. Nej, Dippa, jag behöver ingen musa. Ångest. Ångest är vår arvedel. Är du nöjd nu, Hunta? Spexen är borta. General Petro hatar oss. Och vad ska vi jobba nu? Vipa. Det kanske var bäst så. Spexförräderi. Kategorin är inget spex. Har inte ens ordet i det. Dippe då? Bryr dig inte om din general? Dippe har ingen makt. Var tvungen att ge sig själv kvarsittning. Bara för att få känna sig som general. Individen. Vill se betongdjungeln av Ayn Rands vision. Du inbillar att du hade svårt. Tror de här betalar för sig själva? Ett enda faxlån kan vara en screen. Vet du inte jag såg? Roll 1. Jabuska! Dippe, jag har fått ett fax. Vi måste ses. Date.
allting klart. Vad fan är du? Du är ju inte Pedro. Pedro är död. Jaha, okej. Okay. Jag tänkte jag ska få ge till min flickvän. Har du fått ringen? Nej. Sätt den i hennes glas. Bra med champagne. Bra va? Dippe! Åh, min stjärna. Vad är det här? Vi har något jätteviktigt att prata om. Vi har något att berätta. Jag tror att vi kan få säga samma sak. Dippe, jag vet inte vad du tror att det här är, men det är jätte... Shh. Vad fan håller du på med? Ja, det är ju min favoriträtt. Dessutom sa du att du gillar ju potatis. Så. Maten upp. Dippe, det här är faktiskt viktigt. Jag har något jätteviktigt att berätta. Jag har fått ett fax. Jag vet vem spyktjuven är. Jag har träffat henne förut. Final! Ska jag fortsätta eller? I alla fall. Ni tycker att jag att vi borde fortsätta dricka. Jag har lagt något alldeles speciellt i glaset. Jag satsar pexet. Jag satsar stövlarna. Alltså pexet är, det ligger i påsen. Det är nettopåsen. Vad ska vi göra med den här? Men detta är stort. Vi kan ta med den till Pepo och Dippe. Jag menar hur dåligt det än är så måste det vara bättre än inget pex alls. Pepo är skulden. Dippe är död. Jag sa ju att faxen var viktig. Hur kunde ni bara lämna den? Vad? Men vad är det som har hänt? Och hur hittade du oss? Jag har redan sagt att det är inga pojkar. Att rädda spexen har alltid varit ett öde, Hunter och Leander.
Men nu har jag gått vilse på vägen. Jag vet inte var spritsjuven är. Var ska vi leta någonstans? Svaret på den frågan har aldrig funnits hos dig. Sök ditt inre Hunter. Du vet att svaret alltid har funnits där. Hunter! Rubin! Den är borta! Va? Ja. Du måste ju hitta den. Dessutom har mina nycklar försvunnit. Du vet, de som går till katakomberna. Kattes hemliga källare. De försvann samtidigt. Men det är säkert bara ett sammanträffande. Katakomberna. Tjuven i katakomberna. Bra, mitt barn. Du har tagit det första steget in i en större värld. Vi måste lite omedelbart. Petro kan fortfarande leva. Inte jag. Min resa slutar här. Men ta med lovan. Shadowfax! Vi har ett talesätt i Deutschland om var Shadowfax är just nu. Han är död. Vi måste gå nu. Vi har ju pexet. Gud vad pinsamt. Man går till att säkra. Spikshuvud, var är hon? Hon spänger djupare in i ondskans mörker. Typ dit. Innan jag överlämnar till ett straff värre än dålig sauerkraut måste jag veta varför. Varför källar något så vunderbar som spixet? Vill ni verkligen veta det? Sanningen kan vara mer än vad ni kan hantera. Berätta. Det började för många år sedan. Jag var bara 5 år gammal. Jag var lycklig då. Jag bodde i Folkrepubliken Spiken. Mina föräldrar var snälla. Det var under den före general P2s far, P1s regim. Liksom nu var spixet obligatoriskt för alla Spikens invånare.
Jag var så liten och spexet var så roligt. Ja, det blev för mycket. Jag var tvungen att göra det förbjudna. Att lämna föreställningen. Mina föräldrar visste vad straffet för det var. De följde efter mig och försökte hindra mig. Det var deras sista misstag. Och här är vi nu. Så det var aldrig du som var ond. Det var vi. Jag kan inte låta dig få behålla spikset. Jag kan inte. Men du kan få behålla katterövin. Ledsen Leander, men jag kan inte låta dig göra det. Jump up and down and move it all around. Shake your hand to the sound, put your hands on the ground. Take one step. Ja, då lever det var hela historien. Vad hände med P2s pixit då? Ja, vad hände sen? Ja, det vet du fan. Du vet vad jag vet. Nej. Nu är det spix! And one step right, one to the front and one to the side. Clap your hands once and clap your hands twice. And if it looks like...